För länge, länge sedan, djupt inne i skogen, fanns en dold by där små varelser levde. De kallade sig själva för smurfar. De var snälla. Men i skogen fanns också Gargamel, den ondskefulla trollkaren. Han var elak. Åh, jag hatar smurfar! Jag ska fånga dig, jag ska fånga er allihop, och det så är det sista jag gör. Jag ska fånga er, jag ska hitta er by någon dag, det kommer att bli synd. Nåja, skogen ligger fortfarande kvar, och om ni lyssnar hör ni kanske Gargamels ilska. Och om ni är snälla får ni kanske se en skymt av smurfarna. Hjälpte jag fixa smurfen laga bron. Sen hjälpte jag grävsmurfen med hans vattenmelon. Sen var jag ute och gick med linsmurfen. Åh, vad skönt det ska bli att gå och lägga sig och sova ut ordentligt. Förlåt, så där går det när jag säger det ordet. Vad är det frågan om? Låt smurfan, nu är det stort pyjamasparty för din skull. En pyjamasparty, oh boy, jag som älskar att slumra. Nej, vänta hörru du, slumra är vad man inte gör på ett pyjamasparty. Men vad gör man då? Man har kul! Och man håller sig vaken! Hela natten! Hela natten? Åh, jösses, det skulle jag aldrig orka! Du behöver inte vara orolig, vi ser till att du inte somnar. Vi lovar! Vi har aldrig hört något liknande förut. Det är tack vare oss som du inte ligger och sover just nu, latsmörfen. Jättebussigt, hörru. Jag vill inte förstå att jag skulle sova, men jag måste faktiskt sova. Och nu hör ni, ska vi bobba smurfbär. Hurra! Och jag är naturligtvis den enda smurf som är ordentligt klädd för smurfbärsbobbning. Här kommer jag, min smurfbärsbobbingkunna. Blåttmörsen, vad håller du på med i tunnan egentligen? Chateaubriand, en sån otrolig tur vi hittade. Ja, visst, det kunde jag somnat i den där tunnan. Och det kan vi ju inte låta dig göra. Antingen spelar du kort eller så fiskar du. Du tar alldeles för lång tid på dig att spela ut korten. Sol Almodin, att han inte spelar beror på att han sover. Så här får det inte vara. Vakna, låtsmurfen, vakna! Just det, du får inte sova så länge som vi är här. Nej, just det. Och det behöver du inte tacka för. Vi är vänner i nöden. Hör upp nu alla små smurfar. Jag, glasögonsmurfen, har en briljant idé på en rolig lek. Toppen. Vi tar och frågar små smurfiga hemligheter som vi alla undrat över, men aldrig vågat fråga. Och då är det också förbjudet att luras. Jättekul idé! Och jag vill fråga först, glufsmurfen. Är det sant att du en gång åt 20 smurfbärspajer på en och samma gång? Nix. 25. Oh. Nu är det jag. Är det sant att du har sovit igenom stormar och andra såna där saker, latsmurfen? Jag har sovit igenom allt utom det här. Min tur!
smurfen! Är det sant att du, fastän du inte vågar säga det, egentligen är dörädd för Klosso? Jag är inte rädd för han, men du är nog rädd för Klosso! Nu skojar du, tuffsmurfen! Du får inte luras! Jag luras inte, jag är inte rädd för den där tönten! Jag är inte rädd för någonting! Bevisa det! Okej, hur? Ja... Så här? Du skulle kunna spela Klosso ett spratt! Bra idé, skräddarsmurfen! Men vad då för spratt? Jag har det! Du tar och smyger in i Klossos hus och så målar du galna färger överallt! Stopp, stopp! Det har vi inte tid att hålla på med! Du kan ju måla Klosso! Det tar ju en månad! Han kan ju måla fötterna! Gud, så tråkigt! Hans tånaglar! Gud, så... Ja, men det skulle vara kul faktiskt! Och vilken överraskning! Och säger vi så då? Jag, tuffsmurfen, ska måla Klossos tånaglar! Och eftersom det är din fest, Låtsmurfen, måste du hjälpa dig! Hurra, Låtsmurfen! Hurra, tuffsmurfen! Hurra! Jag ska blanda ihop den perfekta färgen för Monsieur Klosso, Trollfots tå tangeré. Oj då, vad gör vi nu då? Tå det lugnt, skräddarsmurfen är här, beredd på alla eventualiteter. Ingen jobb är för liten, för stor eller för konstig. Sådär, hörni, vad säger ni? Underkolla, nu är det färggrant alltid, men vad ska det föreställa? Föreställa? Konsten, du måste uttrycka något. Du måste ge Klossos tonoglar djup och du måste ge dem karaktär. Du måste ge dem, ännu en påstrykning färg. Jösses, den här filten är så varm och härlig att man nästan kunde somna. Sover någon i Klossos säng? Spring för livet! Var inte rädd för den här klumpen också, hörde jag! Tuffsmurfen ska skydda er! Vad nu? Vad har du gjort med Klossos tålagar, va? Du får inte röra dem, de har inte torkat än! Klosso tänkte inte ommåla de tånaglar. Klosso vill sig naturligt! Sätt ner med ditt monster, annars proppar jag till det så det står och dör! Klosso har inte tänkt att dö. Klosso tänker bara på imorgon. Imorgon kommer Stornäsa som är Klossos flickvän och äter frukost. Klosso gör en jättegod smurfmarmelad åt henne. Det här är ju fruktansvärt. Jag måste rädda dem. Jag får inte somna nu. Jag måste tillbaka till byn och ordna med några som kan hjälpa dem. Jag är så trött. Jag står inte ut någon mer. Jag trodde aldrig jag skulle säga det, men jag hatar ljudet av snarkningar. Jag hatar det. Dröm. Och Klosso överraskar Stornäsa med specialfrukost. Först gör jag smörsmarmelad, sen gör jag ägg alla Klosso. Klosso! Stornäsa kommer! Klossos hjärta slår som stor trumma! Hej på dig, Klosso! Den tjejen är som klippt och skuren för troll med målade tånaglar! Vakna, smurfar!
vakna, hörni. Hej, latsmurfen. Hur gick det, hörru? Klas håller på att göra marmelad av smurfarna. Det svaret får man väl vara nöjd med. Jag blåser alarm. Vänta, hur ska vi förklara det här för gammelsmurfen? Vadå då? Vi säger bara att vi skickar tuffsmurfen för att måla Klossos tågnaglar, va? Jag förstår vad du menar. Vi måste ordna det själva den här gången. Anfall! Stornäsen lycklig och ser jätteälsklingen. Klas är jätteglad att se lilla körsbärsblomman. Åh, vad har hänt med jätteälsklingens fötter? Åh, dumma smurfar målar tånaglar medan Klas och sov. Göra Klas och jättearg. Stornäsan tycker om sådana målade tånaglar. Stornäsan vill ha målade tånaglar också. Kom nu smurfar så tar vi dem i överraskning. Hörru du Klas och ta och lägg av med det där. Ta det bara lugnt smurfar. Tufft smurfar har situationen under kontroll alltså. Stornäsa älskar målade tånaglar. Det förstår jag, därför varenda tå är en konstverk. Om Stornäsa är lycklig och Klas så lycklig. Små smurfar kan gå hem nu och lämna jätteälsklingarna ensamma. Jättegärna. Äntligen, nu kan jag smurfa i säng och sova gott hela natten. Jag tror inte det är sant. Jag tror inte... Överraskad! Åh, förlåt! Du sa det där ordet igen! Och vad är det frågan om nu då? Vi tänkte, eftersom du missade förra festen måste vi ordna en ny jättefest! Och det kommer bli så smurfigt! Det kommer att bli roligt! Och vi ska hålla på hela natten! Och jag har världens bästa idé på en ny festlig lek! Den kallas för... Leverpaté en sån fart! Vad konstigt! Jag trodde att alla gillade parties! God morgon, smurfan! God morgon, grevsmurfan! Åh, vad tungt det är att smurfa vagnar! Ja, men det känns bra i kroppen, eller hur? Ja, jag tycker det är mycket bättre att ha ont om tid istället för ont i musklerna. En dag kanske vagnarna smurfar sig själva. Nej, men drömsmurfen! Det är ingen dum idé! Ingen dum idé alls, faktiskt! Vad löjligt! En vagn som smurfar sig själv! Det skulle bara bli gelé av musklerna, ja. Tack, det låter bra! Jam, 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 jam! Jesus, vad har fixat smurfen byggt för något? Jag vet inte, men det ser roligt ut! Här är den gammel smurfen, den allra första smurflovagnen! Otroligt! Vi behöver aldrig dra några vagnar nog mer! Åh, jasses, vad kallas den för? Jag kallar den smurfmobilen! Och jag kan göra en åt er allihopa, vilken sort som helst! Jag skulle kunna behöva en att plöja med! Okej då! Fixa smurfen! Jag behöver en smurfabil som kan köra mina blommor! Och jag kunde köra ut mina pajer dubbelt så fort! Jag skulle få längre tid att smaka av dem! Jösses! Jag skulle behöva en också! Jag också! Jag tycker nog det vore mest rättvist om gammelsmurfen fick den allra första smurfmobilen! Åh nej, där små smurfar! Jag tycker en härlig promenad är nog det bästa som finns! Jag håller med dig, gammelsmurfen! Smurfmobilar är helt osmurfiga! Åh, tack, fixar smurfen! Åh, vad smurfig! Kors i jösse namn, smurfar på jul. Det trodde jag inte jag skulle få uppleva. Gåsen i botten. Grand Prix, gammelsmurfen! Tjena, ska du åka med? Hoppa in där bak! Jag hatar det bak. Hoppa i bakluckan då! Jag hatar bakluckan också! Jag ser hur ryggen håller på att gå av. Och om du bara var en hästastrell så skulle din rygg gå av istället. Här är din flytt
uppgift det här ska ni nog få för... Den där vagnen var intressant. Mycket intressant. Ja visst. Just det, jag ska bygga en vagn. Hallå, smurfan! Åh, jösses, varför är alla smurfar så bråttom? Jag tycker inte om det här gammelsmurfen, det gör jag inte. Nej, men snälla muskelsmurfen, vi får inte stå i vägen för utvecklingen. Framtiden är nu, muskelsmurfen. Ja, men ser du för konkret smurfen? Åh, gud alltså. Store smurf! Och vad var det som hände? Nu kör du omkring och speglar det! Och du körde för fort, Truffsmurfen! Ja, och låt smurfen sov. Och nu är framtiden krossad, Sara! Fel, muskelsmurfen! Den enda som framtiden behöver är någon som organiserar den. Och denne någon är jag. Och dessutom måste smurfmobilen framföras mycket långsamt i byn. Men i skogen är det tillåtet att köra så fort man vill. Och ni måste alltid ha på er säkerhetsbälten. Jösses, jag kan lika gärna gå. Och latsmurfen, latsmurfen. När du sover, kör inte. Och när du kör, sov inte. Ja, jag lovar att inte sova när jag kör. Gamla smurfen, hoppa i smurfmobilen så kan jag köra hem den. Nej, tack ska du ha. Jag tar mig hellre fram på mitt gammalmodiga sätt. Varför vill inte du ha någon muskelsmurfen? De kommer att förstöra oss, förstår du? Vi kommer att glömma bort att smurfa våra egna muskler. Men med smurfmobilen behöver du inte jobba så hårt. Jag gillar att jobba hårt, men tack ändå. Ja, du gör som du vill, hörru. Jag ska ut och snurra lite grann, bara för att se om smurfmobilen fungerar förstås. Det är ju roligare än jag trodde. Store smurf! Jag skulle ut och snurra lite och det gjorde jag. Smurfa på nu bara, smurfa på bara! Du smurfade där du inte fick smurfa, förstår du. Och för att du bröt mot reglerna måste jag ge dig böter. Jaha, vad tycker du om din smurflovagn så här då, muskelsmurfen? Åh, den ser annorlunda ut. Men smurfkraften räcker fortfarande för mig. Hur du sagt, det här är ju fruktansvärt! Flytta på dig, du blockerar vägen, hörde. Vadå då, med den där gamla smurfmobilen kan du ändå inte köra något fort. Min underbara smurfmobil kan köra om dig när som helst. Ha, och den där kallar du underbar. Gud vad löjligt. Du ska inte lyssna på honom, gubben. Den som är snabbast och underbarast är i alla fall min smurfiga smurfmobil. Möjligheten att lösa det här problemet är att införa en omedelbar standardisering. Vad är det för något? Ett tecken på utveckling. Jag föreslår ett racerlopp från Smurfberget till byn för att komma underfund med vilken smurfvagn som är smurfigast. Och vinnaren smurfomobil kommer att stå modell för alla framtida smurfbilar. Jag vinner rätt som en plätt. Pardon moi, men jag kommer vinna loppet. Ja, så är det. Frell, den är färdig. Voilà, smurfkrossaren. Och nu måste vi bara ha något som får den att rulla. Rulla över smurfar alltså. Där står han, Azrael. Motorn till min smurfkrossare. Kloss och hungrig. Gargamel, förstör Klossos middagssoppa. Förlåt mig, snälla du, men... men alltså, jag skulle gärna vilja bjuda hem dig på middag, förstår du? Jag har gjort en hel middag speciellt för dig. Är middagen här någonstans? Ja, just det. Varsågod och kliv in så ska jag gå och hämta förrätten åt dig. Klosso kan inte hitta någon mat här inne.
Oroa dig inte, maten är på väg ner. Vilken soppa. Klasso, nu kommer maten. Nykokt grusstuvning. Klasso älskar grusstuvning. Godis, godis, gott, gott. Allt rullar på som det ska. Perfekt. Som jag alltid brukar säga, att ska man börja någonstans är det lika bra att börja på toppen. Alltså, efter det att jag har flaggat iväg er åker ni ner för berget runt Stora Eken och sen åker ni direkt till bytorget. Klara, färdiga, go! Hörrni, vänta på mig! I plats! I plats åt Gargamel! Grusstuvning långt borta! Vi närmar oss Azrael, det känner jag i hela kroppen. Och smurfarna kommer snart att känna det i kroppen också. Vad är det här? Dragon? Jaså. Det ser ut som om de där idioterna tänker visa mig vägen rakt till byn. Om du tänker rinna måste vi smurfa fortare, kroppsmurfen. Du har inte en chans att köra om mig. Ursäkta mig, jag fick just vind i seglen och ni. La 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 la. Den store smurf, Gargamel! Jag förstod att de blå flaggorna skulle visa vägen till de blå smurfarna. Ni åker på ett förkrossande nederlag! Övningens smör på bilarna! Känn på den nya smörken! Han krossar alla smörf på bilarna! Nu ska vi se hur många smörfpannkakor det blir! Är alla smörfar oskadda? Ja, det är inget fel på oss alltså! Lyssna hörni, jag har en plan! Tusan också, jag fick ju inte en enda smörf! Men du, Gargamel, det är morsan 48 idag. Ja, vad är det med det då? Anmäler sig en smurf frivilligt till middag. Du kan aldrig fånga dig. Det ska vi nog bli två om du, din lilla blåa äckelpotta. Om jag har rätt kommer det här att göra pannkaka av Gargamels planer. Var är du, din lilla? Herregud. Nej, Stoppa! Kära små smurfar, nu har ni upptäckt att det lugnaste och säkraste sättet att ta sig fram är att gå. Så det bästa är att fortsätta på det gamla vanliga smurfsättet. Det var nog jag som kom på smurfmobilen för fort, gamla smurfen. Hoppa på sättet på det! Ursäkta att jag avbryter hörni. Kan jag intressera någon för en begagnad smurfmobil? Nyligen genomgångna och 3 månaders garanti. Allt de behöver är lite färg och de kommer att bli som nya. Jag lovar. Lika snygga som när ni köpte dem. Och dessutom som en extra bonus så ska ni få den här. Nämligen glasögonsmurfens kylarornament. Ni kan vara övertygade om att ni kommer göra en bra affär. Hörrni, vad säger ni om att sparka ut glasögonsmurfen? Inte ens kylarornamentet gillar honom. Och jag säger som det är, gammelsmurfen. Om vi inte får något regn snart kommer skörden torka ut och dö. Ja, du har rätt, grevsmurfen. Vi skulle faktiskt behöva lite regn. Och inte så lite heller om du frågar mig. Gammelsmurfen! Gammelsmurfen! Gammelsmurfen, brunnen har torkat! Vad ska vi göra? Jo, du Azrael, jag vet precis vad jag ska göra. Med min nya regnmaskin ska jag inte bara få det att regna. Utan det ska regna när jag vill. Och var jag vill. Och så lång tid som jag vill. Med hjälp av den här nya väderstationen hoppas jag kunna spå vädret. Och vad spår du för väder, fixar smurfen? Ja, det spår ju regn. Men det är ju omöjligt, för det är ju bara ett litet moln på himlen. Ett moln kan ju inte bryta den här torkperioden. Det tror inte jag heller, gammelsmurfen. Maskinen måste visa fel. Det kan omöjligt bli regn. Och utan regn får vi ingen regnbåge. Och utan regnbåge kommer inte jag kunna träffa blåöga. Smurf,
Smurfan, smurfan, kommer du aldrig lägga av de där barnsliga fantasierna om en blåögd häst som flyger i luften? Det är inte alls några fantasier. Blåöga finns ju. Åh, jösses, smurfan, jag tror på det. Du tror ju på vad som helst. Och jag tror mina små smurfar. Det vore bäst om ni allihopa tog och gett grävsmurfen vattna istället. Ja, den här smurfen! Ett moln är allt jag behöver, Azrael. Ett moln räcker fullkomligt. Så där, då är det klart. Och så tänder jag stubinen. Nordanvind, håll dig borta ett tag. Lilla moln, låt det regna idag. Översvämma smurfin så får de slag. Jag har klarat det, Azrael! Jag har klarat det! Jag kan kontrollera vädret! Och med regn, vad regnet faller ner. Och med regn kommer jag få mycket mer. Hej! Så var det med den vädersmurfen, gammelsmurfen. Jag lovar att det inte ska regna, och så regnar det där borta. Och väldigt mycket dessutom från bara ett litet moln. Vad sitter du och tänker på, smurfan? Jag sitter och önskar att det kunde regna så mycket så det blev översvämning och blåöga kom ner från himlen och räddade mig. Tycker du fel att önska något sånt? Vi sitter alla och dagdrömmer då och då, smurfan. Det är inget fel i det. Åh, Azrael, vilken briljant plan. 3 dagars ihärdigt regnande borde dränka de där små blå äcklen. Men hur kan det komma så mycket regn ur ett enda litet mål? Jag vet inte, fixar smurfen. Det skulle ju kunna vara en av Gargamels djävulska planer. Åh, gammal smurfen, det blir bara mer och mer vatten. Jag vet, smurfan, vi får hoppas det slutar regna snart. Det är otroligt, gammal smurfen. Regnet från ett litet mål översvämmar ju hela skogen. Jag har aldrig sett något liknande. Inte jag heller, fixar smurfen, inte jag heller. Nu ruttar väl de där äckliga smurfarna. 10 dagar har det regnat nu. Ja, det måste ju sluta någon gång, hoppas jag. Efter samtal med moder natur återstår nu bara en sak att göra. Vi måste bygga en ark. Bygga en ark? Åh, jösses, gammel smurfen. Vad är en ark? Neråt eller uppåt? Jag är här. Jag kan inte göra jobbet utan regnbåge. Och det blir ingen regnbåge förrän det slutar regna. Och jag undrar om det kommer att göra det. Hur länge har det regnat nu? 15 dagar. Och jag ser ingen ände på det. Jag hoppas att smurfarna mår bra. Oroa dig inte för smurfan. Smurfarna kan ta vara på sig. Smurfen, det borde räcka till de plankor vi behöver. Det är gammal smurfens böcker ombord, glasögonsmurfen. Ja då, kapten Drömsmurfen. Såväl som 100 volymer av glasögonsmurfens mest berömda citat. Men du förstår att allt det här med arken är ju absolut urfånigt. Det måste ju sluta att regna. Du förstår, Azrael, jag börjar bli orolig. Blir det här förbaskade molnet aldrig torrt? Här försöker man befria världen från de där små äcklen. Och vad får man för det? Översvämning. Och gammal smurfen, allt det här är mitt fel. Ditt fel? Ja, jag önskade att det skulle regna så mycket så det blev översvämning och blåöga kom ner från himlen och räddade mig. Översvämningen beror inte på din önskan. Du kan sluta upp och förebrå dig själv nu. Ja, gammal smurfen. Åh, en stinkande skunk. Försvinn härifrån, alltså. Aj! Åh, fy sjutton! Och eftersom det inte finns plats i arken tar jag med mig mina vänner upp på smurfberget. Vi ses där uppe då! Åh, du är jättebossig, gammal smurfen. Farväl! Se ut med den här lukten, tusan! Gargamel, menar ni det? Alltså tog ni och gjorde så mot fåntratten Gargamel, fru skunk? När helst du behöver en riktig vän, tänk då på gyllene skor och sen se upp mot himlen och säg: Blåöga, jag behöver dig. Dig. Vad är det, grabben? Det är smurfan, hon behöver mig. Men du vet ju inte att du kan åka ner utan regnbåge. Först måste målet bli alldeles torrt på regn, grabben. Det måste gå på något sätt. Du kan ju alltid åka ner för någon av polerna. Polerna? Nordpolen och Sydpolen. Och jag tror att Nordpolen ligger närmast. Var ligger
Åt det hållet. Långt borta däråt. Alldeles under det där regnet stod i Gargamels hus förut. Undrar vart han tog vägen. Han kanske lägger och sover. Vad är det som luktar så där? Joho. Inte konstigt att det luktar. Det är ju Gargamel. Jo, Gargamelsmurfen, jag undrar bara, skulle jag möjligen kunna få hänga på er? Ni förstår, alltihop regna bort maten också. Håll dig på avstånd, Gargamel. Drömsmurfen, se till så att Gargamel får något att tugga på. Ja, Gargamelsmurfen, mat åt Gargamel. Hej, kapten! Och el. Men jag hatar smurfnärspaj. Jag heter Blåhöga och jag... Jag vet! Du vill åka ner från Nordpolen! Min pol! Så du kommer ner till jorden, eller hur? Ja, du förstår alltså... Jag vet! Det finns ingen regnbåge! Sätt igång, hör du! Det är bara att åka ner! Jag kan inte göra något åt det! Jag hoppas att Blåhöga hörde mig! Men tänk om han inte hörde mig! Om han inte får åka för sin mamma! Tänk om han inte vill träffa mig igen! Om jag önskar igen, Gammelsmurfen, ingår det då i mina tre önskningar? Det skulle jag nog tro, Smurfan. Så försök att vänta med det. Då så, hörni. Då tar vi och vila här en stund. Åh nej, frukanin, det är inte så långt i toppen. Titta, Gammelsmurfen! Jag hittade ett meddelande i en flaska! Vad står det för något, Gammelsmurfen? Vad står det? Till den som läser detta. Vi är fångna i slottstornet. Var snäll och hjälp oss, undertecknat kung Gerard. Nej, men vad är det här för något då? Ett meddelande i en flaska? Mitt kära stora gudbarn, om du har något med det här regnet att göra ska jag personligen bryta nacken av dig, undertecknat Baltasar. Baltasar! Och som om det inte skulle vara nog med det så har maten tagit slut också. Var snäll och hjälp oss, undertecknat Peewit. Det är fruktansvärt! Vi kommer att dö! Blåöga! Blåöga, jag var så orolig! Gammelsmurfen! Nu såg jag smurfan flyga igen! Och det har regnat, förstår du, jättelänge. Och vi vet inte vad vi ska göra. Tror du att din mor kan hjälpa oss? Först ska vi se vad jag kan göra. Blåöga, jag älskar dig så mycket. Har du sått magiska bönor i molnet? Hur kan du vara en sån idiot, Gargamel? Inser du vad du har gjort? Det kommer kanske aldrig att sluta regna. Jag menade, jag tänkte på att dränka några smurfar. Där är ni! Vad tänker du göra? Ta reda på vad det är frågan om. Den som har gjort det här fattar ingenting. Han har använt alldeles för många bönor alltså. Vad kan du göra? Håll i dig, smurfan. Håll i dig ordentligt nu. Så tråkigt att veta att jag bara får se dig två gånger till. Så länge jag lever, det är orättvist. Farväl, smurfan. Vi ses snart igen. När helst du behöver en riktig vän, tänk då på gyllene skor. Och sen, se upp mot himmelen och säg: Blåöga, blåöga, jag behöver dig.